Nu så ska vi konstatera att om man ska klara av vårens sminktrend så gäller det bara att vara väldigt... Jag skakar för mycket så jag är stadig på handen. Så ja. Vi ska lära oss att göra eyeliners. Ja, vad bra till det. Nej, välkommen hit. Jag ber om ursäkt för min kollega. Hon är ny här. Hon har bara gjort 20 år. Nej, men vi stod ju faktiskt och pratade om vad vi skulle göra. Och så tänkte jag så här, nu ska jag upprepa allting. Har vi sagt det här? Nej, det har vi inte gjort. Nej. Vi ska göra två slags eyeliners. Ja, precis. Jag tänkte först göra en lite mer dags-eyeliner på en ögat. Med penna. Och det, så du ska sudda ut den lite med en pensel. Och då behöver man inte vara orolig för att den måste vara skarp. Utan då suddar man ut den lite för att få ett lite fylligare franskant. Ja. Passar alltså, när som helst. Ja, just det. Och är väldigt enkelt. Ja. Lite köttfärssås och spaghetti. Exakt, ja. Eyeliner. Mm. Mm. Och sen så tänkte jag göra lite mer sån här form på andra ögat. Nu håller jag kvar här så att de hinner med den här första bilden. Ja. Och, då, och det är den mest extrema, det är lite fest. Exakt, det är den som kan vara lite svår att få till om man inte är så van. Och då tänkte jag visa att man kan göra med en liten ljuspenna först och göra formen. Och sen kan man fylla i det med flytande för att få den här skarpa kanten. Men då är det enkelt att få till formen. Innan... Varsågod och börja med. Får jag bara fråga först, varför ska man ha eyeliner? Det förstärker ögat. Man kan förstora, man kan förminska, man kan dra ut. Om man känner att man har ögon som sitter för tätt ihop, då kan man jobba ut lite. Ja, det har jag. Skojar du? Ja, men då kan du köra lite kattform på dina då. Jag och Björn Borg ska alltså ha kattform. Mm. Alltså för tätt ihop skulle jag inte vilja säga, men de sitter ju kanske lite tätare. Nu fokuserar vi här tycker jag. Längs med näsroten där sitter dina. Titta där. Och det där är en klassiker ju. Ja. Svart penna eller brun. Den här är brun nu för att det ska vara lite enkelt. Just det. Så. Bara längs med fransarna, hela vägen. Ja, kan man ta. Ja. Och sen så tar man bara en ren pensel och sen så mojsar man in den lite. Så då ser ni att då behöver man inte vara orolig för att man ska få den helt jämn från början, för det fixar man till sen. Men du, eyeliner för mig, och då är jag ju sämst på det här tror jag ändå gruppen, är liksom en distinkt klar linje som är väldigt tysk och ordning och liksom så här. Nu så du blir du lite... Så här, den blir lite mer kolla, diffus. Oh. Wow! Oh, kolla! Ser man tydligt nu? titta in i den där kameran där, den som där. Och sen ska man ha mascara på detta också då, det har vi inte tagit än. Wow. Och det där lilla gjorde ju verkligen skillnad. Varför måste man ha, räcker det inte bara så här? Ja, inte om man är tjej. Nej, okay. Då tar man alltid lite mascara sen. Det är så alltså. Men jag kan visa det sen. Ja. Sen så tänkte jag på andra ögat då. Och då ritar du först med en vit penna? Då tar jag en vit penna. Man kan ta en ljuspenna, man kan ta en hudfärgad, alltså någonting, bara lite ljusare. Det här var köttfärssåsen och spagetti? Det var köttfärssåsen och spagetti. Ja, nu kommer lite mer advanced. Mm. Vad är det nu då? Nu är det hummer. Smördegsinbakad hummer. Exakt. Nu är det lite nyårsafton. Kommer man åt här? Vänta. Ska vi se om... Vi flyttar oss som man ser. För vi ser ju härifrån. Och då kan man liksom göra den formen, alltså precis vilken form man vill. Det är ju det som är svårt kanske att få båda likadana. Men då kan man liksom göra den formen först. Titta på en gång. Men det är ju lätt för dig att stå där utbildad sminkös och stå här. Ja, direkt sen till tv. Och... Aha, det är jättelätt. Okej, förlåt, jag skojar lite med. Men att göra det på någon annan, det här vill man kanske klara själv. Eller låter man maken kanske göra det åt en? Kanske inte. Men det är nog bättre om man övar själv. Men det här är ganska enkelt att göra om man tittar in i spegeln och håller. Då kan man liksom göra formen, om du tittar rakt fram. Då kan man liksom göra formen först, bara lite grann. Alltså från ytterst på ögat så gör man bara ut och så jobbar man upp mot ögonbrynet. Ögonbrynet, när man har så där fina ögonbryn. Ja. Mina slutar ju på hälften, dit vill vi inte. Du har ju inga, du har ju målt i dem helt och hållet. Det är visst så, nu säger vi att vi vill ha den formen. Och nu skulle jag egentligen behöva göra på andra ögat också, men nu fuskar jag lite. Och då tar du... Nu tar jag en kaka-eyeliner och då tar jag med vatten på en pensel. En kaka-eyeliner? Den är liksom vattenlöslig, så här. Ja. Och nu kommer det svåra. Och blunda lite. Så följer jag i. Över den linjen. Och så följer du precis det vita där. Ja, det är tanken. Men du målar över det vita nu? Ja, precis. Varför målar du det vita? Därför att man ska kunna få formen först. Så för att den här är lite enklare. Liksom. För det där är så svårt, så då vill man ha som en... Så följer hon mallen, sin egen mall. Liksom. Aha.
För då kan man göra om och fixa till och greja innan man börjar med den här. För den här är lite svårare att ta bort än en vit penna. Det var bra att ni har mig som är så trögfattad här, för då blir det liksom ordentligt gjort. Men du, alltså det är ju det där som är svårt, att kunna måla såna här skarpa kanter. Jag tycker det ser skitlätt ut. Ja, det ser ju vansinnigt lätt ut. Det ser jag inte, ja. Hur ser det ut? Får se. Nu måste jag ställa mig här. Uff! Det var lite mer Dita Fontis. Ja, lite mer fest. Lite mer så här, ja. Ska vi sätta på lite mascara och se? Ja. Ja, hur det blir. Ja, säger jag. Ja. Titta ner dit. Kolla. Till om du stänger munnen och slutar drägla. Ah, förlåt. Så okay. Men jag tycker att det är fascinerande med människor som är duktiga på... konstnärliga liksom... Det är ett hantverk detta. Och finns det någon speciell trend just nu inom eyeliners? Eller är det bara... Alltså jag skulle vilja säga att man har det som passar ens ögon. Att man kan liksom hitta egen form. Alla behöver inte ha likadant. Utan man provar sig fram lite att den här formen passar bättre på mig. Ja. Fast inte på henne. Lite sådär. Så man får hålla på och prova. Man får en testdag. När du själv kör med eyeliner och smink, hur brukar du tänka? Jag brukar tänka att det ofta är mörkt på kvällen. Så att även om jag är dålig på att måla, att det inte syns. Den kör jag också på. Det syns nog inte. Nej, det blir aldrig jämnt. Tills de tänder lamporna. Kämpa. Ja, precis. Men den här, att lägga någonting under då skulle ju kunna vara något som förenklar processen. Mm. Ja. Det är inte så dumt. Du är tjusig på båda ögonen och du var tjusig innan. Men tack för att du ville modella så vi fick se. Vilken skillnad ändå det gör. Kan vi inte zooma in Mys ögon bara också? För att ni ser Mys gröna, fina ögon. Och så har hon lagt lite grön eyeliner. Inuti, ja. Inuti det är också eyeliner. Alltså. Det är en sån som vi kan ta nästa vecka kanske. På dig. Tack båda två. På mig. Ja, du får faktiskt våga nästa gång. Ja, men det gör det. Tack till Rickard Olsson när han stod här. Han sminkar sig jämt. Ja, det gör han ju hela tiden. Ja. Men det är ju Rickard. Han är ju snart 60 bast. Alltså. Nej. Ja, nej. Förlåt. 35.